På Lucia-kvällen samlades lucior, stjärngossar och tomtar på Götaplatsen i Göteborg för att försöka bilda världens längsta Lucia-tåg och sätta världsrekord i ljusmanifestation. Trots ett tappert försök där 1365 personer räknades in i Lucia-tåget var det en bra bit från världsrekordet. Det sattes vid en manifestation i Jakarta i Indonesien där 3690 personer deltog.